Vilken påverkan har rörelse på människan? Rörelse, det vill säga att vi använder våra muskler och förflyttar oss, har en enorm inverkan på vår hälsa, på vårt välbefinnande och livskvalitet på olika sätt. Och dessutom så bidrar rörelse till att vi fungerar bättre, både mentalt och fysiskt. Vi orkar mer. Vilka är de viktigaste komponenterna i en aktivitet för att den ska ha positiv effekt på hälsan? Man kan dela in effekterna av fysisk aktivitet i 3 komponenter för att ha effekt på hälsa och välbefinnande och så. Dels är det den fysiska delen, att man faktiskt blir starkare, man orkar mer. Och det beror på att hjärtat anpassas och blir bättre på att pumpa. Man får starkare muskler och så. Så det är en fysisk komponent. Sen har vi en mental eller psykisk komponent som innebär att man mår bättre, man blir gladare, man har bättre välbefinnande och bättre livskvalitet. Och den tredje komponenten är den sociala. Att om man gör saker tillsammans så ökar chansen att man fortsätter att befinna sig i rörelseglädje och göra saker nästa dag också. Hjärnan Men vänta lite, tänker jag måste annorlunda. avbryta dig. Hjärtat, Vänta, ursäkta. kärlen. Jag kom på en roligare än den här intervjun. En intervju? För det här reportaget. Jag skulle kunna gå ut och testa lite olika aktiviteter. Då får jag testa de här olika komponenterna som du nu har sagt. Jag har ju massa mer att säga. Nej, men vet du, jag måste faktiskt gå. Ja, men vänta, Vicky. Vi hörs. Nu ska jag iväg för att testa på olika aktiviteter och kolla vilken som ger bäst resultat. Häng på. Det blir spännande. Det är så kallt. Kan vi springa och ta den? Jag ska springa. Ja. Nu ska jag testa på min första aktivitet och det är kaninhoppning. Jag kommer att få tävla i kaninhoppning här. Vad är kaninhoppning? Ja, det är en sport för kaniner. Det är ungefär som en minibana fast för kaniner om man tänker på hästar. Men alltså, har ni någon kanin som heter proffs? Alltså som är så, det här är mästerkaninen, det här är the boss. Vi har nog Viktor här som är den bästa, tror jag. Ska jag göra någonting för att bonda med kaninen innan vi hoppar? För att få lite större chanser att vinna? Ja, du kan ju försöka klappa lite med honom och sen kan du försöka gå lite. Sväng med honom så du vet hur han rör sig ungefär sådär. Wow! Kom nu Sirius, när du och jag. Sirius är lite seg. Han behöver lite mer vinnaranda, känner jag. Sirius, ta ett skutt fram om du förstår vad jag menar. Vi ska ju vinna det här. Du måste faktiskt börja springa lite nu. Kom, hoppa. Jag vill att du ska tänka på idag det fysiska, psykiska och sociala. Nu alltså! Yes! Det sociala samspelet mellan oss två, det är ju otroligt. Nu känner jag att jag har bondat färdigt med Sirius och nu är det dags för tävling. Det som kommer ske är att vi kommer en och en med våra kaniner hoppa på den här hinderbanan. Och det här kommer tajmas så det kommer gå på tid och det är den som blir klar snabbast som vinner. Nu är det dags för tävling. Nu kör vi. Varsågod! Oj, de flyger fram som bara den. Ni landade ju på 13 sekunder. Och hur känns den tiden? Det känns väldigt bra. Ja. Varsågod och kör. Kom där. Nej. Oj. Kom, här. Nej, kolla. Här är hindret. Oj, nej, oj. Yes. Och nu kan jag säga, nu börjar jag känna, alltså i benen. Nu, alltså, yes. Det sociala samspelet mellan oss två, det är ju otroligt. Nej, du ska hoppa runt. Tack, yes. Kom igen, den sista. Oj, alltså det där var jobbigt. Men alltså jag är så nyfiken, vad fick jag för tid? 2 minuter och 18 sekunder fick du. Okej. Utvärdering av kaninhoppning. Fysiskt sett så var det faktiskt jobbigt. Även om det bara var 2 minuter så blev jag fick jättehög puls. Socialt sett så var det väldigt kul. Jag fick umgås med kaniner och människor och vi fick tävla mot varandra. Jag ger den en 7. Välmående. Det var roligt men jag hade kunnat pusha mig själv lite mer.
Jag ger den här aktiviteten en 4. Nu regnar det väldigt mycket och det är dags för oss att dra härifrån känner jag. Så jag behöver dra. Hej då! Nu är jag fittiga och det är dags för min andra aktivitet. Här bakom mig sitter ett gäng som brukar hänga här varje tisdag och göra olika aktiviteter. Idag ska de spela kubb och jag ska få vara med. Brukar man göra lite uppvärmning eller? Jag stressar i alla fall. Det är viktigt. Oh! Ska du köra? Jo! Kan ni inte hypa upp mig lite då när jag säger Vicky? Nej! Oj, men. Alltså vi kör på nu. Vi har inte kommit riktigt upp i vårt bästa SM. Pulsen är ganska låg också, men det är väldigt social aktivitet. Så alla testar samtidigt, så alla ställer sig så här. 3, 2, 1. Okej, 3, 2, 1. Yeah! Utvärdering av den här aktiviteten. Den fysiska komponenten, hur mycket svettades jag, hur mycket fick jag upp min puls? Inte alls, för den här aktiviteten det var mest att man svingade med armen och gick lite där man stod. Så om man vill få upp pulsen så ska du hitta en annan aktivitet. Så den här får du en 2. Den psykiska komponenten hade jag kul. Jag hade jätteroligt. Jag är ju tävlingsinriktad så det var väldigt kul att köra en lagtävling och en lagaktivitet där man fick tävla lite. Så den här får en 9. Den sociala komponenten. Det här var ju verkligen en aktivitet där man fick lära känna nya människor. Och jag känner att jag går härifrån och har fått lite nya kompisar. Så om du vill få göra en aktivitet där du får ett stort socialt umgänge så är det här en aktivitet för dig. Den får en 10 på den sociala komponenten. Nu är det dags för mig att gå och testa på nästa aktivitet. Nu är det dags för aktivitet nummer 3. Snart kommer ni få se mig svettas. För jag ska nämligen springa hela vägen härifrån till Sundbyberg med det här gänget som sitter bakom mig. Men först måste jag gå och fika. Brukar ni fika innan ni tränar? Ja. Varför det? Absolut inte ur någon sorts prestandaperspektiv utan det här är helt och hållet. Det är trevligt. Hörrni, jag känner mig redo att köra. Är ni redo? Ja, absolut. Men då kör vi! Ja. Varför gör ni så här med repen? För att alla ska orka. Wow. Så alla typ håller samma takt? Ja, här. Dra den över. Ja, in där. Oj! Wow! Upp. Sådär. Ja. Okej, vi börjar jogga. Oh, wow! Jag kan säga så här, nu har vi sprungit kanske 200 meter gissar jag och jag börjar redan känna ett flås. Jag fick också lite tips på hur jag ska tänka för att ha ett bra flås. Jag ska ta korta steg och jag ska andas som ett lok. Så här. Oj, alltså. Nu ska vi träffa ett till gäng som vi ska fortsätta springa med. Och de heter Sundbybergs IK. Men alltså, jag vet inte om jag pallar. Men vad tror ni? Okej. Ja, vi fortsätter. Okej, nu ska jag vila 20 sekunder, sen kör vi en runda åt andra hållet. Oj, snabba puckar. Gud. Jag fuskade lite, men de märker inte det. Oh, yes. Oj. Utvärdering av den här aktiviteten. Den fysiska komponenten får 10 av 10. För jag svettades jättemycket, min puls är skyhög och det här var riktigt jobbigt. Den psykiska komponenten hade jag kul. Alltså det var roligt men alltså jag är helt slut. Jag måste gå hem och vila efter det här. 5 av 10.
Den sociala komponenten, jag fick träffa massor nya människor. Vi satt ju liksom ihop i ett rep när vi sprang. Så den sociala komponenten får ändå 7 av 10. Nu är jag helt slut, jag måste gå och vila. Hej då!